Gotland Stadium Bokningen, Peter. Ja, hejsan Peter. Hej. Jag ringer ifrån kulturföreningen Vi vill vara anonyma. Det är vi som ger ut tidskriften Idag och Imorgon, om du känner till den, kanske. Ja, inte säga för mycket. Okej. Jag ska bara en liten kort grej. Men jag får ställa två korta frågor som rör Björn Afzelius. Jag håller på med en stor grej om Björn Afzelius. Jaha. Bara ställa två korta frågor till dig om Björn Afzelius. Ja. När är han född? Undrar jag. Oj, oj, oj. Skulle behöva lite research till en artikel här. För jag vet inte alls, så är det. Du vet inte alls? Ja, jag skulle kunna gissa i slutet av 40-talet. Ja, då ringde du till rätt personer. Ja, det är Gotlandslinjen, eller hur? Ja. Ja, just det. Okej, men vi kollar om du kan hjälpa mig med den andra frågan då. Ja. Var har han gått i skolan någonstans? Ja, du. Ja, det får du nog fråga någon annan. Svårt. Ja. Okej, men du ska ha tack för hjälpen i alla fall. Ja, tack så mycket. Hej då.